då kommer Kristdemokraterna rösta rött. Vi kommer att rösta för att fälla Stefan Löfven. Och vi har velat fälla den här regeringen ända sedan den tillträdde. Och nu idag så dök chansen upp. Det är inte ansvarsfullt. På måndag klockan 10 så hålls alltså en misstroendeomröstning i riksdagen och minst 175 röster krävs för att fälla Stefan Löfven. Om Vänsterpartiet, Sverigedemokraterna, Moderaterna och Kristdemokraterna står fast vid sina besked så fälls statsministern och regeringen. Då har jag två alternativ. Det ena är att utlysa extraval och det andra det är att begära om entledigande. Det som talar för ett extraval är att det är svårt att se att någon talmansrunda egentligen skulle ge något annat resultat. Partierna, nästan alla partier, är ju väldigt fast i sina skyttegravar här. Det var under torsdagen som Sverigedemokraterna väckte misstroende mot statsminister Stefan Löfven sedan Vänsterpartiets ledare Nooshi Dadgostar meddelat att man inte längre ingår i regeringsunderlaget då regeringen inte gått partiet till mötes i fråga om fri hyressättning i nyproduktion. Men beskedet från statsministerns håll är att man inte viker ner sig i frågan och att januariavtalet står fast. I grunden handlar det här om någonting, skulle jag säga, om att man inte riktigt har accepterat de politiska realiteterna i riksdagen. Januaripartierna kom överens om att utesluta Vänsterpartiet från inflytande samtidigt som man behövde Vänsterpartiets röster för att ha majoritet i riksdagen. Och det här är ju någon form av fuskbygge helt enkelt som har rasat nu. Under pandemin har endast 55 ledamöter varit på plats i riksdagen på grund av risk för smittspridning. Men på måndag så samlas alltså samtliga ledamöter igen för en misstroendeomröstning. Och på frågan om Löfven kommer att välja extra val eller begära entledigande om han fälls på måndag så svarar han så här. Det ska jag fundera på. Det här måste man fundera igenom noga. Det gäller att göra det bästa för Sverige. Det måste hela tiden vara det som är prioritet. Det bästa för Sverige, det är det som gäller. Och då tänker jag ta mig tid att fundera igenom vad som är bäst för Sverige.